Ställ dig vid en vägg och lyft och för bakåt din ena arm. Tryck armen mot väggen i axelhöjd och vänd din andra axel och kroppen in mot rummet. Känn att det stramar på bröstet upp mot framsidan och håll kvar i 20 sekunder. Genom att variera armens läge i höjdled kan olika komponenter av bröstmuskeln tränas. Take everything we have.